Vad gör du? Jag höjde. Nu gör man väl på headset på... Åh, jävlar i helvete! Hej hej, du är freshman. Det är jag som beställer här. Nej, jag ska krossa dig. Det är skönt. Alltså hur länge ska du tjata? Det är soptunnel väg om man ska gå. Pastum. Pappa, gå over bridge. Du dödade den där killen med skolans bil. Jag får bara köra i. Sådär ja! Oj. Jag kan man packa upp! Här får du igen! En dessig vattenkrig! Hejdå! Oj! Du bara kör dem! De vill ju bara dö om jag blir... Vad fan gör de? Vad fan gör han? Vad gör han här uppe? Oj! Nej. Alltså den här jäveln ger inte upp alltså. Alltså helvete. Många vill mörda nu egentligen. Shit, alltså det är svårt att sikta alltså. En båt. Nej. Oj. Nej. Oj. Nej. Nej. Titta båten. Paddla. Oop. Nej. Okej. Nej! Fuck ungen, jag kör solo right. Woohoo! Jag får inte bli upp med den här, jag får inte bli basket. Kom då. Woohoo! Nej, jag får inte bli ungen! Lita på den ungen! Woohoo! Oh, han dribblar! Woohoo! Jag ser han. Jag ser dig. Nej! Jag har inte lagt med knapparna! Kom igen! Nej! Jag har åkt i planet! Åk in i planet! Nej! Hej då! Nu måste vi spara.